24-28 eller 24-31 ser den. Det är sekationen. Naturligt. Aha, okej. Okay. Det är sekationen 2 på till x är lika med 5. Exakt om ett närmevärde med 3 decimaler med hjälp av teolevergnen. Ni får göra närmevärde, jag ska lösa den på exakt. Så har vi. Tar vi log av 2 upphöjt till, jag skulle jämföra, okej, jag får göra det. 2 upphöjt till x är lika med log av 5. Då tar vi ner den. Så har vi x lg2 är lika med lg5. Då har vi lg, dividerar med båda med lg2. Så har vi x är lika med. Egentligen man kan göra den här. Nej. Det går inte. Det vill där med LG2. Jag tänkte på den, men det var inte det. Det går inte. Mm. Sen löser vi också med annan. Annat sätt. Så har vi 2 upphöjt till x är lika med 5. Så har vi x är ln av, nej. Jo, det är det. Ln av 2 upphöjt till x är lika med, naturliga rytmen ska vi göra ju, ln av 5. Så har vi x ln av 2 är lika med ln av 5. Dividerar vi båda led med ln av 2. Ln av 2 där. Så har vi x är lika med ln av 5 dividerar med ln av 2. Vi skulle jämföra. Så vi ska titta närmare värde på den. Min räknare där. Oj, den har tappat redan. Hoppas jag att det kommer. Nu kommer det. Okej. Log 5. Det är där med log 2. Så får vi 2,32. 3 decimaler och 322. Och sen ln av 5 dividerat med ln av 2. Vi fick exakt samma. Jag tror jag har berättat redan till. När var det? 24-23 tror jag har jag berättat om det. Mm. Så det spelar ingen roll vad ni använder. Det kommer att gå bra också.